Hoten kommer sent från AIKs forward. Stefan Edes pass, det blir fel. Rasmus Almbrassar på ytterligare mål! Vilket bra avslut från Alm i det här läget. Vågar sätta ett ganska lågt läggmärke till studsen. Klart att det är en målvaktstabbe, men det är halt, den studsen. Och sticker iväg. Elbo Seidi med hörnan för AIK. Och här kommer kvitteringen! Mot favoritmotståndet på sin favoritarena, Nabil Bahoui. Ja, och vem annars på huvudet, Nabil Bahoui? Sandén och Nyo. Här kommer Per Frick med ett jätteläge! Och flaggan är nere. Det är ingen offside. Olsson, Alm, Frick. Och tillbaka till Alm som får ett jätteläge och nu är det 2-1. Ny duell åt Geno Alm. Mikvej. Och här skottläge för Holst! Hussein. Georgiev missar där. Och skottet kommer här för 2-2 Rogic! Sönt tar bort Rogic. Den lyckas inte. Elbo Zeyde försöker. Bra skott! Och returen kommer till Stefanelli! Geno sliter sig loss och får in den här bollen. Stefanelli! Och nu är det 4-2 AIK! Geno mot McVeigh i den här ytan och Geno är ju så stark. Och se Stefanelli, återigen är smart i det här straffområdet. Här smyger han. Elfsborg har backlinjen på plats. Det är bara att ingen får tag i Stefanelli. De rider inte på huvudena. Och Stefanelli gör det så otroligt bra. Vilken andra halvlek från AIKs sida. Samuel Holmén kommer här i sin sista hemmamatch. Han brassar på Holmén och det är ett dåligt skott! Ingen frispark för Radulovic. Gudjonsen klipper till! Säsongen, så är de ändå här och slåss om det allsvenska guldet i sista omgången. Ja, det gör de, för de vänder underläge 0-1 och 2-1 till en övertygande seger 4-2.